Hallå allihopa, jag heter Micke, a.k.a. Woodsy på forumet, och jag vill i och med den här berättelsen nu välkomna er till Football Manager 2014. Jag har varit medlem på FM Sweden, ända sedan starten, men jag har varit väldigt inaktiv under de senaste åren och har egentligen bara kikat in och läst lite berättelser och sådär. Jag har haft någon berättelse igång förut, men det är ju typ skitlänge sedan. När det kommer ut en ny version av spelet, då blir man ju alltid så jäkla taggad på att få hem spelet, komma igång, köra igång en ny save. Och inför 2014, inget undantag. Helt övertänd, och det här ska bli svinroligt. Som sagt, jag har ju bara skrivit berättelser förut. Jag har aldrig gjort en videorapport. Och en starkt bidragande orsak till att jag faktiskt hoppar på det här är Nugget, som ni alla känner till från forumet. Han har haft ett gäng berättelser igång. Jag trodde det bara var några stycken, men jag tror det är 4-5 stycken han har rockat igång. Kanske inte på 12:an, men jag vet att han hade både på 13 och nu på 14. Så det är ju typ svinroligt. Det är en jättestor skillnad på att sitta och traggla igenom spaltmeter med text, hålla fullt fokus på vad man läser, och liksom man läser fler berättelser. Det är massa fokus som jag tycker man kan komma undan när man sitter och lyssnar på en story. Så av den anledningen, och att det ska bli jävligt roligt, är det som gör att jag kommer hoppa på det här på tåget och testa det här. Vi får se lite vad det bär av. Jag har ingen aning om vart det tar vägen. Dock är jag lite förvånad över att inte fler har gjort det här redan. I alla fall på FN-forumet. För det verkar krylla av videorapporter ute på nätet. Hur som haver, jag kommer starta en helt ny karriär. Och jag börjar i Skybet League 2 i England. Får se lite vad det bär av. Givetvis är det ju en career mode som jag kör, så att karriären ska ju ta mig vidare. Jag ledde 12:an för ett par år sedan, och där hann jag med en 20 plus säsong någonting. Tror det var 21-22 någonting. Så jag hoppas verkligen att det här också blir en långkörare, både för er skull och för min skull såklart. Skillnaden nu är ju givetvis att man måste hålla på och mecka med rapporterna. Det tar lite tid att få ihop det, och ja, så att det blir bra. Och kontra att man ska bara sitta och trycka igång spelet hela tiden. Vi får se lite vad det blir. Tittar vi på de ligorna som jag har laddat, så ser ni då att jag har inte tagit med jättemånga. Jag känner inte att jag behöver mer. Det här kommer bli nog ändå. Det går helt enligt planen så att säga. Jag har haft mer ligor aktiverade på 12:an till exempel, men jag tyckte att jag faktiskt inte det gav mig något nämnvärt. Så att jag struntar i den här gången. Jag håller mig till de stora ligorna, och så slänger vi på Allsvenskan och Franska ligan. Jag valde Portsmouth för den här starten. Efter att titta igenom alla lagen då i League 2, så föll valet på Pompey av flera anledningar. På plussidan så har de ett mediatips som är tabelletta, vilket indikerar på att vi har ett på förhand ett bra lag att jobba med. Jag vill gärna inte fastna i League 2 i ett par säsonger innan det släpper. Jag tycker det, man vill ju liksom upp i systemet. Så där. På minuskontot så har vi givetvis en saftig skuld, 100 mil. Det kommer bli ett av mina mål då på den här save-rapporten att minska den skulden och bibehålla trupp och nivå. Presentationen utöver, det får ni kika upp. Jag tror ni kan rätt mycket om det här ändå. En kort titt på laget och hur det ser ut stjärnmässigt, så ser vi att det är tunt lite här och var. Mest på försvarsdelen då, så vi får väl jobba lite med det. Det blir tyvärr inga inköp att luta sig mot. Utan det får bli egna led hela vägen, och jag kommer till det lite senare. Jag kommer även, som ni ser på grafiken, att spela en 4-3-3-uppställning med en defensiv mittfältare som balansspelare samt bara ha en anfallare. Vi får se lite hur det går längre fram, om vi ska justera uppställningen beroende lite på resultat och sådär, hur det är med skador, men jag gillar den här uppställningen till grund, så jag vill ha den. Vi spelar givetvis en uppställning som passar truppen och inte stirrar mig blind på en unik formation givetvis. Värt att nämna här också är att moralen är grymt dålig, eftersom laget trillade ner ytterligare en nivå från förra året. Om vi kikar in och ser hur förutsättningarna ser ut vad gäller den ekonomiska biten, så ser vi två saker. Ett, inga pengar till transfers, samt två, en bra tilltagen lönebudget.
huruvida vi justerar lönebudgeten så att vi kan få loss lite transferpengar eller om vi bara kör med den trupp vi har och försöker beta av lånet. Ja, det får utvisa sig lite senare då. Jag gissar att det lutar åt inga inköp, så därav mitt fokus på den defensiva träningen. Vi har även tre samarbetsklubbar, dock av låg kvalitet. Kanske att vi försöker få till ett samarbete med en större klubb under året så att det även finns en uppsida från vår sida så att säga. Och sist kan vi väl notera att saldot är 52 miljoner lite drygt. Vi har inledningsvis spelat tre träningsmatcher, alla mot våra samarbetsklubbar. Och det har gett tre vinster som sig bör. 3-0, 4-2, 4-1. Inga större svårigheter enligt mig. Dock kan man väl konstatera att många av våra mål kom sent i matcherna. Något som kan ställa till det senare om vi är otur när vi spelar mot betydligt bättre motstånd. Värt att nämna här att vi har på de här 11 målen då, 7 olika målskyttar och samtliga anfallare som har spelat fick göra mål, vilket känns jättebra. Vi hann även med en sista match mot Championship-laget Millwall innan säsongen skulle börja. Hade en föraning om att det skulle bli en lektion i fotboll från deras sida, men vi gjorde ett bra jobb här. Klart mindre skott totalt, men jämnt med boll och jämnt med skott på mål. Så en fin avslutning på försäsongen. En kort titt på bonusarna för året. Jag har valt att dela ut en normal bonus både i ligan men även i kupperna. Och det är då givetvis ekonomin som styr här. Vanligtvis brukar jag ge en hög bonus men inte i det här fallet. Ett mysigt tillskott på FN14 är den här delen i spelet. Här ser vi en del fakta om just Oxford och hur målen har tillkommit både för laget och Oxford men även emot dem. Man kan både se när målen har tillkommit och bygga en taktik efter det samt var assisterna har spelats ifrån. Så det är mycket vänsterlägg med andra ord. Så det är lite mysigt. För att stärka upp laget en smula så har jag även tittat lite på den här killen, Dean Perrett. Central mittfältare som även kan spela ute till höger. Jag ser honom som en kille för startelvan faktiskt. Om vi får honom, givetvis. Det återstår att se. Det får vi se nästa save-rapport. Jag tror jag stannar där. Håller mig lite kort så inledande. Under nästa genomgång så kör vi väl igång med ligaspelet samt lite mer översikt på truppen och hur jag ser lite på motståndarna i tabellen. Gillar ni när jag har sett och hört, kommentera och gilla här nedan. Har ni tips och råd på spelare som jag borde titta på, lägg med det också. Har jag missat något eller något annat ni undrar över, ja, igen, kommentera. Tills nästa gång, tjena hejsan!